Välkommen till den här presentationen som handlar om historiebruk. Vi ska titta lite på vad historiebruk är för någonting och några olika typer av historiebruk som kan vara bra att känna till om man ska hålla på att analysera historiebruk och så några exempel på dem. Historiebruk, vad menas med det? Ja, alltså om vi tar en liten rekapitulation här av tidigare saker som eh, är viktiga att känna till om historien så är det så att historia är ett urval. Vi väljer ut vissa delar av det förflutna eh, beroende på vad vi anser vara viktigt. Eh, det här innebär att historia är fullt av olika perspektiv beroende på vad vi har för värderingar med oss. Och varifrån vi kommer, vår bakgrund och så. Eh, vilket innebär att vi får olika versioner av samma sak. Eh, dessutom så kan historia då användas i olika syften. Och det är det man menar med historiebruk. Alltså till skillnad från de andra sakerna här som vi har tittat på. Det handlar om hur man konstruerar historia utifrån vad vi vet om det förflutna och så. Eh, men sen oavsett vilken bild man har fått fram av det förflutna så kan man sedan använda det då i olika syften. Vilka olika syften man kan använda historia i? Ja, förmodligen ska gå att hitta ganska många om man börjar fundera på det här. men Jag tänkte presentera eh, ett antal eh, exempel på historiebruk. som ja, Det här har jag tagit från en svensk historiker som heter Claes göran Karlsson. Han eh, talar om sju olika kategorier av historiebruk. De behöver inte alls vara alla historiebruk som existerar. Det går mycket väl att tänka sig andra också. Men de här blir i alla fall någon slags utgångspunkt att jobba med. Vi kan börja med det vetenskapliga historiebruket. Det är det då som historievetenskapen förhoppningsvis jobbar med. Vetenskap handlar om att kartlägga verkligheten, definiera och skapa kategorier. Och ja, i grunden skulle man kunna säga att det vetenskapliga historiebruket handlar om att ja, ta reda på, så bra det går i alla fall, vad som egentligen händer i förflutna hur det gick till, varför det hände. Sen har vi det existentiella historiebruket. Och det handlar om att använda historia som meningsskapande, att hitta en mening i tillvaron och ja, med sitt liv och vad som har hänt. Ofta så... Ingår det identitetsbyggande här? Alltså att saker och ting som hänt i förflutna är viktiga för oss i nutiden. Det definierar oss, ofta då en grupp människor, ett folk eller så. Sen har vi det moraliska historiebruket. Det här handlar om att se vad som var bra och vad som var dåligt i förflutna. Kommersiella historiebruket är ja, ganska precis vad det antyder. Att man vill tjäna pengar på historia. Det ideologiska historiebruket handlar om att man ska legitimera sin egen ideologi. Ideologi då, idé om hur samhället ska vara, vilken riktning man ska ta. Och att man då använder historien för att visa att den egna ideologin är bra och riktig. Det kan ju naturligtvis vara motsatsen också, att man använder historia ideologiskt för att kritisera en motståndare ideologi och visa att den är dålig. Det politisk-pedagogiska handlar om att man ska lära av historien, man använder historia som ett exempel för att visa på hur vi idag ska göra eller inte göra. Och sen har vi icke-bruket som kan ses som ett slags specialfall av ideologiskt historiebruk. Icke-bruket av historia är precis vad det låter som, att man inte använder sig av historia. Det kan vara att man förnekar någonting hänt i historien eller att man bara Ignorerar historien som sådan. Man vill, inte vara, man vill inte ta hänsyn till det förflutna utan man kanske snarare är framtidsinriktad. Det är några varianter av icke-bruk av historia. Så antingen att man förnekar att någonting har hänt eller att man ja, mer eller mindre inte låtsas om det. Inte lägger fästen av vikt vid det. Och Det kan förstås också göras då, eller görs framförallt i ideologiskt avseende. Eh, jag ska försöka förtydliga de här med hjälp av ett exempel och då tänkte jag ta ett eh, välkänt historiskt exempel, nämligen Förintelsen, alltså nazisternas utrotande av eh, 6 miljoner judar under andra världskriget plus eh, dessutom ett antal miljoner av andra grupper som ja, romer, homosexuella, eh, kommunister och så vidare. Och så vidare. Eh, om man jobbar med förintelsen, man kan göra det på olika sätt och använda det här kunskapen om förintelsen på olika sätt. Ett sätt kan vara det här. Eh, Att ta reda på vad vad det som hände? Hur gick det till? Och varför hände det? Och är vi där, då handlar det om det vetenskapliga historiebruket. Va? Det är inte något jättekonstigt med det. Men det här då? En ny film om Förintelsen. Se den du också. Vi gör en film om Förintelsen. En spelfilm kanske. Och så vill vi att folk ska gå och se den. Ja, här ser vi det kommersiella historiebruket. Vi som gör filmen vill ju förstås tjäna pengar på den. Det här, vårt lidande har stärkt oss som folk, det här är ganska vanligt i förhållande till just sådana här gamla grymheter som begåtts i historien som förintelsen för judarna eller massmorden på armenier i Osmanska riket vid omkring 1915 och så. Att man lyfter upp en sån här oerhörd tragedi och liksom gör den meningsfull genom att säga att ja men det har skapat en större sammanhållning mellan oss som faktiskt utsattes för den. Och det här är ju ett exempel på det existentiella historiebruket. Man tar en sån här fruktansvärd händelse och Försöker göra det till någonting som ändå är meningsfullt. Sen har vi det här. Usch! Det var vidrigt av nazisterna att bete sig på det här sättet. Det får aldrig hända igen. Där har vi det moraliska historiebruket. Vi värderar det som har hänt. Eh, här. Har vi det ideologiska historiebruket? Man säger men vad bra vi demokrater eller vi kommunister är. Det var ju vi som besegrade nazisterna. Tänk vad vi är vi fina. För nazisterna genomförde förintelsen, de var jättehemska. Följaktligen så är vi bra, vi som besegrade dem. Där har vi det ideologiska historiebruket. Det här skulle ju tänkbart också kunna, kunna vändas på här just där om man vill eh, använda historia för att kritisera motståndaren så skulle till exempel eh, företrädare för liberala demokratier kunna, kunna kritisera kommunismen därför att, ja, och hävda att ja men kommunismen genom ryska revolutionen och det kommunistiska hotet mot eh, västvärlden möjliggjorde nazismen. Medan den som har en kommunistisk eller socialistisk ståndpunkt skulle kunna vända på det och säga att ja men det var att de liberala demokratierna de, de eh, såg hellre att nazismen vann marken än att kommunismen vann marken. Så det var de som tillät nazismen att växa fram och bli så stark som den blev. Eh, och på så sätt så använde man liksom historien som en slags slagträ i en politisk debatt för att kritisera sin motståndare. Här har vi någonting som är ganska vanligt. Ja, vi måste invadera Irak, annars blir det en ny förintelse där. Eh, inte riktigt sådär var det ju i samband med det senaste Irakkriget 2003 men, men parallellerna gjordes mellan Iraks dåvarande diktator Saddam Hussein och eh, Nazitysklands ledare Adolf Hitler. Och det här är ju då det här politisk-pedagogiska bruket, att man legitimerar en handling eller säger titta, vi måste göra så här annars så kommer det bli precis som det var förr. Och sen har vi förstås icke-bruket som i det här fallet då blir det att man förnekar förintelsen och säger vadå? Det där har väl aldrig hänt? Ja, där har vi icke-bruket och det här är typiskt för då förintelseförnekarna. Och här blir det kanske tydligt just att icke-bruket då är ett slags ideologiskt bruk. Den som förnekar förintelsen, varför gör man det? Ja, i de allra flesta fall för att försöka göra då nazismen eller fascismen rumsren igen. Några saker att tänka på angående det här med historiebruk. De här, det här exemplet med förintelsen visar förhoppningsvis det här men icke desto mindre så förtydligar jag det. Olika historiebruk kan samexistera. Alltså de här utesluter inte varandra på någonting utan en och samma användning av historia kan vara både kommersiell och vetenskaplig och ideologisk till exempel. Väldigt vanligt att vetenskaplig och moralisk till exempel samverkar med varandra. Eh, skulle jag säga ofta i fallet i skolan. Skolan ska utgå eh, från vetenskaplig historia och gör det förhoppningsvis. Eh, men den ska också eh, liksom vara moralisk, ha mer den moraliska dimensionen. På samma sätt ideologisk och politisk-pedagogisk bruk hänger ofta samman med varandra och så. Och naturligtvis gör vi en sån här film om, om förintelsen så är ju något slags huvudsyfte är det kommersiella att tjäna pengar på det men det behöver ju inte utesluta att, att den här filmen kan eh, innehålla vetenskapligt historiebruk och faktiskt berätta om hur förintelsen gick till. Eh, eller moraliskt historiebruk fördöma förintelsen eller något sånt. Så de kan samexistera i en och samma användning av historia. Förstås. När du ska analysera historiebruk så tror jag att det är klokt att inte gå in i det här med bra eller dåligt historiebruk. Det kan ju lätt vara så att man tycker att ja men Gud vad dumt att folk använder historia ideologiskt för att legitimera sin egen ståndpunkt eller något sånt. Men det sättet att resonera kanske inte är så fruktbart när du ska analysera ett historiebruk. och snarare du kanske ska fundera på just hur används det och är bruket framgångsrikt? Uppnår det sina syften? Alldeles oavsett om du tycker att det är ett schysst sätt att använda historia på, är det ett framgångsrikt sätt? Börja där istället när du funderar över historiebruk snarare än att komma med de här värderingarna, bra eller dåligt, som kanske inte säger så jättemycket egentligen. Utan fundera istället just utifrån framgångsrikheten. Uppnår historiebruket sina syften?